Välkomna hit till Johannas choklad i Kalmar. Vi ligger här mitt i centrala Kalmar och vi har en liten chokladeria där vi producerar allt från chokladpraliner, bräck, kåler, fudge och liknande chokladprodukter till lite desserter och fika och glass på somrarna. Men choklad är ju fantastiskt för det är väldigt, det är ett levande material så att allting utifrån påverkar chokladprodukten så att man får verkligen tänka i kemi. Och inte för att det var mitt stora ämne när jag gick i skolan men så här när man kan liksom sätta det i en annan kontext så blir det väldigt, väldigt kul. Så choklad, det finns liksom inga gränser och det är bara fantasin som sätter sina gränser. Så det är väldigt roligt. Jo, men jag tänkte ett steg längre i det här med hållbarhet. Vad gör man med allt som blir över? Ibland blir det ju slattar över när man gör ganacher eller tårtor eller annat. Och vad görs med de här små liksom, slattarna? Så jag tänkte vi kunde titta på ett väldigt bra sätt att lösa den delen. Blir det mycket slattar över? Jo, men det kan det ju bli. Lite beroende på vad man har för typ av recept och vad man jobbar med för typ av pralintillverkning så blir det ibland en del över. Och då brukar jag använda mig av Åsös chokladskal. Så de ser ut så här. Och då kan man fylla dem med olika grejer. Ja, här har jag en hasselnötschokladkräm som jag tänkte lägga i botten. Det är lite krispigt, hasselnötter, råsocker, lite salt, vanilj och choklad då, som har blivit som en kräm. Och sen över det så tänker jag lägga en naturell mörk chokladganache och så lite havssalt på toppen. Det här med julkalendern i skyltar om, vad är det för någonting? Ja, men det är vår pralinkalender, julkalender, som har blivit otroligt populär. Vi har kört flera år nu och den tar jag nästan alltid slut på beställningar. Så att vi gör 500 stycken och vi hinner knappt få ut dem i butiken utan allting går nästan på beställning. Väldigt, väldigt populärt. Men i år kommer vi även ha en bean to bar kalender. Så 24 stycken olika chokladbitar från olika delar av världen med olika bönor. Så där kommer det bli helt unikt. Vi säger väl god jul då? Ja, men god jul!